Nu är jag i Moldavien, ett av Europas fattigaste länder, och ska se till så att era julklappar kommer fram ordentligt. Nu ska vi åka till en familj och se hur de har det. Häng med! My name is Liv. What's your name? My name is Marie. Как тебя зовут? Нанис. Как тебя зовут? Скажи, Саша. Саша. What's your favorite subject at school? Еще у меня познание мира. Я режиссером. Я хотела стать актрисой. Еще в какое-то время я фильм. А я рисую или сочиняю стихи. I have presents for you from that the Swedish kids have done for you. Да, да. Я очень рад. Thank you very much. Thank you very much. And did you like the presents? Yes, very. Hemma hos Sasha och Masha, så jag trodde att det skulle vara kallare än det var. Det var ganska varmt, men de bodde litet. Och i köket så hade Masha satt upp pussel på väggarna för att göra köket finare. Och köket var ganska litet. De hade en liten spis bara som man sätter in en kontakt i väggen. Masha kunde inte gå i skolan på några dagar för att det var minusgrader. Och hon hade bara sandaler som skor. Så det var ju för kallt för henne att gå i skolan. Men sen så fick hon skor från Frälsningsarmén. Masha frågade om jag ville komma och hälsa på hennes skola. Så nu ska jag vara med på en lektion. På Marshas skola kan man sova över, och det gör Marsha ibland när hennes mamma inte har tillräckligt med mat hemma. Vi åkte ut på landet till en by som heter Filipen och ska dela ut julklapparna i en skola här. My name is Liv and I am 13 years old. I live in Sweden, in the capital of Sweden, Stockholm. And I'm gonna give you some presents from the Swedish children. Någonting som jag kommer komma ihåg starkt från den här resan är att jag visste inte att man kunde bli så glad för en tandborste. Medan svenska barn skulle bara, men vad är det här? Tandborste? Det önskar jag mig liksom inte. Men de här moldaviska barnen, de blev ju glada för det de fick. Det kändes kul. Nu ser ni hur glada de här barnen blir. Om ni inte var med i aktion julklappen det här året så kan ni vara med nästa.